Så, vi ska ta in lite material, för vi ska bygga ett ok. Jag kommer inte på någon bättre lösning för att få in fönstren till den här utbyggnaden vi gör, för de är så himla breda. Så vi får nog göra ett ok så vi får lite ordning på ett tjänste som i alla fall. Så vad har du att säga om det, Björn? Ja, för det känns som en bra idé i alla fall. Ja, det finns nog många sätt att få in fönstren på, men vi brukar ju inte hålla på med sånt här så mycket. Så vi kanske får nytta av det till något annat då, vi får la se. Ja, bra, men vi kör på. Ja. Det är bra. Så. Ja, den är bra. Ja, nu lyfter jag på den. Så då, jag väntar balken så vi kan mäta av hur långa den ska vara. Ja, och då ska vi, jag har enat upp en balk här, så vi ska lägga den på materialvagnen och dra upp den. Så Eina får gå och hämta materialvagnen. Förklart så att vi orkar lägga den på materialvagnen. Så nu kommer drängen med materialvagnen här. Ja. Tog bara sig sådär en halvtimme. Ja, precis. Ja, men vi kan ta den direkt. Så då var den på. Japp. Nu blir det en mindre på balkkyrkogården, som jag brukar kalla det. That ass. That ass, bitch. Så, jag och Björn har nu hämtat upp den här balken nerifrån balkkyrkogården, som jag brukar kalla den. Och vi ska göra då ett lyftok. Så att tanken är då att jag ska slipa av ovansidan. Och sen så även lite mitten på undersidan. Och så, det är inte så mycket mer att säga om det, utan vi sätter igång och slipar, så får vi se hur det går. Vi ska testa och se och blästra lite också och se vad som går snabbast eller vad som är effektivast. Jag har inte använt den här så mycket, så att jag har inte så mycket erfarenhet utav det, så att vi får se. Nu har jag felsökt lite, den var tom på sand, så det var därför inte var så framgångsrik, så jag håller på att fylla på lite här nu. Så då gör vi ett försök till. Så, då var ovansidan färdig. Jag började med att slipa lite, sen så tänkte jag skulle testa hur det blir om man blästrar det. Alltså det blir bra. Jag skulle inte säga att det kanske går snabbare, men det är skönare för armarna, för jag har lite ont i min högerarm och det blir inte lika mycket vibrationer i armarna som när man står med slipen liksom, va. Så att det enda som är kvar egentligen är att vi ska slipa, eller jag ska slipa lite ut i ändarna här bara. En liten bit så vi får på något lock här eller liknande. Så att vi kör på. Så, vi hade lite plattor liggande som vi ska ta såga av. Så får vi fram stopp till oket. Man kan justera det i olika lägen. Så vi tar och sågar av lite bitar. Vi kör på. Så, då ska vi såga upp lite 30 bitar här. Så att vi har 24 sågar, så vi sätter igång.
vi tar och skär ur lite hål här för de här lyftöglarna. Så då har jag satt upp en av de här öglorna, eller man ska säga. Så att, jag tänkte att vi skulle slipa dem och sen borra hålen. Så vi sätter igång. Så då har vi fått slipat dem lite. Så att, nu ska vi borra upp hålen här uppe. Så att vi ska borra dem upp till 26,5 tror jag det sa. Så att vi börjar med 6,8 tänkte jag, det blir bra. Det var korkat att jag skulle byta växel och så tog jag på on-knappen. Så. Ja, det är inte lätt när man är dum. Va? Det är inte lätt när man är dum. Nej, jag skulle byta växel för att det skulle bli trögare så jag kunde lossa på borret. Så, då kör vi lite större borren så kyler vi också. Så, då har vi satt i ett... Ja, där ska du komma större. Ja, ja, vi har satt i 26,5 bar. Ja, du är avundsjuk, va? Ja. Den är ju liten. Men den är ju större än din i alla fall. Ja, ja, ja. Vi säger som. Ja, 26,5 bar. Så nu borrar vi upp det här och så fasar vi kanterna lite. Kanon. Men jag vet inte om jag flyttar över det. Det var den sista, gött. Så kör vi bara en liten en lätt fasning också. Så då. Så, jo, det jag gjort hittills det är att jag tog en sån här vingmutter tog jag. Och gjorde de öronen lite mindre så att de inte ska kunna slå i någonting när man vrider. Och så tog jag en gängstång M10 och bara svetsade den längst upp där. Nu ska jag kapa av den så den blir ungefär som en stoppskruv som ska sitta i. Oj, ska vi se. Jo, den ska sitta i där den sitter. Och som ni ser, eller som ni ser så sitter den på en axel sen. Som ska sitta längs hela den balken här. Så att man kan dra den här fram och tillbaka och för att balansera det hela. Så att, ja, jag ska slipa till den lite så får vi se hur det blir sen. Så då ska vi koppa av den och vi ska göra den, ja, den behöver vara drygt 15 mm. Vi ska se vart vi har det någonstans. Där har vi det. Och så är det svårt att få något bra märke på en gängstång så här. Jag brukar bara ta en liten tejpbit, det blir lättare att se vart man ska kapa sen. Så, då dubbelkollar vi det. Ja, det blir bra. Så, vi har lagt upp lite bitar där. Vi har bara näst upp den här och sen, ja, de måste vara på andra sidan. Men...
Jag vet inte, man kan göra många sådana här bitar som helst. Men vi sätter 18 stycken och så tar vi en så att den här kroken kan hoppa över sen. Så ja, vi börjar nästa upp. Så att den kan hoppa av. Så. Nu är det bara att svetsa det mesta där. Tumla av. Värmer upp den här kroken lite grann. Så då var den klar, så att vi tänkte som så att vi skulle slipa lite här, och först tänkte vi att vi skulle sätta två stycken kilar här, en här och en här ungefär, men sen ångrade vi oss och tänkte vi att vi gör som en liten låda här istället. Så att ja, vi klipper plåtar och så fixar vi det. Så vi har satt i två sådana här så att den här kan hoppa av. Det är ett sånt här lock också, det ser så fint ut annars tycker jag i alla fall. Det är väl ingen större nytta, förutom att vi ska svetsa ett stag i den sen. Det räcker nog att känna lite så. Så, ska vi bara svetsa lite runt om, det är inte vara helsvetsat. Så, vi tog och bockat till ett par plåtar bara här som vi kan typ sätta hit. Jag lyfter upp den lite så får den lite drag från botten också. Vi får bara skipa till lite här först. Så, då har vi nu fått svetsa dit en låda, eller vad man ska kalla det, på den här sidan. Och även den på andra sidan. Så nu är det dags att vi ska, eller nu är det tänkt att vi ska sätta dit två stycken stänger. En på denna sidan så här va. Som ska in här. Och en som ska i på den här sidan. Så man ska kunna balansera det hela med de här vikterna som man kan dra fram och tillbaka. Som vi har låsskruvar på. Så att ja, vi svetsar dit dem. Så ska vi vara klart sen för att hålla slipa lite med diamanten och måla lite. Sen ska det nog vara klart. Så vi sätter igång. Så då var den klar i stort sett. Vi ska bara slipa av den lite och sen så eventuellt måla den. Så att ja, vi kör igång. Ja,
Ja, Einar får ta och måla den här lite snabbt. Man skulle väl kunna måla den på ett snyggare sätt, men vi har inte riktigt tid med det just nu, så att det får bli lite så här, så får vi ta det en annan gång kanske. Ja. Så kan bara rulla på. Ja, har du skakat den eller? Ja, den är färdig. Okej, okay, okej. Okay. Bra. Håll i den nu, tappa inte ut den. Nej, jag håller in. Okej. Okay. Gul har en förmåga att täcka väldigt dåligt. Ja, jag kan tänka mig det. Det är rätt så... känns tunn i den. Om man jämför med den gråa... Jag kommer ta ett armbåge och slå kull burken. Okej, okay, okej. Okay. Den känns tunn i jämförelse med den gråa vi hade. Jag tror att man får måla den två gånger. Mm. Det brukar täcka så himla dåligt. Mm. Ja, men du tar den lite snabbare. Ja. Det är så. Om du vänder på den så blir det bättre. Ja, det spelar ingen roll. Nu är järnet här. Ja, jo, jo. Så mycket länge jag inte. Tror du att det går gå snabbare när du går härifrån, eller? Ja, tror jag. Ja, det är bra. Ja. Har du hittat ett nytt ställe att gömma dig på, Björn, eller? Nej, det är ju en... Nu jag skulle ha pyssat. Men fan, du brukar gå? Du inte gå runt här över gården. Men det... Jag... Det är svårt att förklara. Ja. Men vi vet ju att du har den minsta, så det blir skämmas för dig. Så, då var det färdigmålat, i alla fall för stunden. Vi håller på att införskaffa 3 stycken schacklar till den så vi ska sätta på. Och sen i framtiden kanske det blir att vi målar de här i en annan färg så de skiljer sig lite så att man ser dem. Men ja, vi nöjer oss så nu så kanske man målar lite bättre i framtiden. Har du berättat om att du har målat mattan också eller? Nu ser de ju den fläcken, nu kollar de på den fläcken bara för du nämner det. Om du undrar varför det är en fläck där så är det Björns fel. Nej, Eina tappar. Det kan s***an. Ja, ni får ha det gott så länge. Hej hej. Så då, vi tar och sätter i de här schacklarna. Jag sätter i dem och så får vi se om det stämmer. Vi har nog med 2 på varje sida. Jag måste sätta in saxsprint där istället för ifall, eller denna tar man nog inte loss. De andra däremot, de kommer man ta loss. Kan man ta lite så länge så att inte den, ifall vi behöver bort den. Så. Nu var det ifall det hänger snett. Beroende på när man sätter i kedjor eller så, sen är det där vi satte på de här vikterna. Sen om de gör någon nytta, det vet jag inte, men de här vikterna som man kan justera där, för det är tråkigt om det hänger snett sen när man håller på. Jag vet inte hur noga man ska vara, men det kan ju ändå vara gött. Och man kan ju dra båda däråt eller hur man vill liksom, så att det hänger av. Eller vad du känner, Björn? Det verkar som en smart, det ser ut som en smart idé. Är det något som påminner mig eller? Nej, Eina. Eina? Ja. Ja, jag justerar ut den lite gjorde jag bara. Men det är så fort man hänger i vad som helst så kan ju det ändra sig och då kan ju man justera lite. Ja, ja, ja. Ja, det blir fint. Ja, vad du sa innan, Björn? Att det ser ut som en smart idé. Ja, och men ser det var det. Din? Ja, precis. Att det ena är för dum för sånt. Okej, tack. Ja. Och så kollar man i klippen så ser jag 2 helt olika saker. Ja. Det blir nästan lite värre med... Jag gillar inte att den glappar så, det skulle nästan varit en hylsa. Men här kommer vi behöva ta loss tills vi har krokar. Då är det jobbigt om man ska sätta på ett rep och så ska hålla på och fippla med 2 brickor samtidigt. Så det är inte så käckt.
Det är möjligt att vi kommer göra om de här. Det är lite kraftigare längre fram när vi har lite mer tid. Men det räcker ju så länge för den här lätta. Det är inte så tungt. Vi ska lyfta nu. Jag vet inte, man kanske kan ta en bricka på varje sida. Det blir lite lättare än två i alla fall. Ungefär så lätt. Så vi tar och kapar till och svarvar till ett par distanser. För det blir inte bra. Jag håller på att tappa bricken hela tiden. Och sen när man står dumt till, det kommer bli ändå dummare. Så ja, vi kör på. Så, vi ska kapa till fyra distanser på 9 mm styck. Och så ska vi svarva till dem lite. Så vi kör igång. Så det blir nog bra. Nu är vi fyra sådana. Nu har de färdiga, fyra stycken. Nu tar och svetsar dit dem. Så då lägger vi den på trucken så vi får svetsa dit om distanserna. Så då var de distanserna påsvetsade så vi tar målen i överdelen svart bara så blir det fint. Så då har distanserna på plats så att nu ska det vara klart tror jag. Så nu när vi satt dit om distanserna så kan vi sätta tillbaka dem här igen så att vi gör det nu. Ja, vi kom på att vi inte fått gjort några distanser på den här så att vi ska ta loss där så ska vi göra det. Ja, då nästa vi den då. Vad sa du? Ta fjärden. Men du sa ju här. Ja. Men... nu är det tre. Men kör bort trucken igen.